Asien backar och oljepriset stärks efter misslyckade Iranförhandlingar och Hexagon de gör miljardförvärv samtidigt som Wallenberg blir största ägaren av Stegna. Varmt välkommen till Börsfrukost. Det är måndag den 13 april och vid min sida så har jag Peter Hedlund, analytiker på EFN. God morgon och välkommen. God morgon, Kelly. Och förhandlingarna de följer mellan USA och Iran i helgen. Och nu tänker USA stänga Hormuzsundet. Det här gör ju då att inga Iranvänliga båtar då får passera och åka igenom. Vi får se hur det händer utav klockan 10 Eastern time som de säger. Noterbart även att oljepriset har rört sig ganska kraftigt uppåt, runt 8% upp. Vad säger du om detta? Hur ska vi hantera dessa utspel? Ja, men att förhandlingarna inte skulle leda till någonting var ganska väntat. Kanske att det gick så fort att man avslutar nu så här direkt, det tycker jag är lite uppseendeväckande. Men att man trodde att det skulle bli någon överenskommelse att allt skulle gå tillbaka till det normala, det tror jag var ganska osannolikt och nästan lite naivt att hoppas på. Jag tycker nog att reaktionerna är ganska milda egentligen. Att oljan går ju bara tillbaka till 108 eller 101 dollar. Ja. Så att det finns lite kvar där egentligen till de tidigare nivåerna. För det här kommer väl eskalera igen, får man väl anta. Ja, men precis, för vi ser ju inte att den är tillbaka upp på topparna som den var tidigare, utan den är ändå noterbart lite lägre då. Samtidigt så ser Stockholmsbörsen ut att öppna runt 1,2% ner. Och vi ser ju då att Hexagon till exempel, de har gjort ett ganska stort förvärv. De köper tyska Waygate för nästan 14 miljarder. Det här är då 1,45 miljarder dollar och Waygate hade en omsättning på cirka 600 miljoner. 630 miljoner dollar till en justerad rörelsemarginal om 10%. Och jag tänker på dig Peter, Hexagon de delar ju ut Octave i slutet av maj. Finns det någonting mer som finns att säga kring Hexagon här? Ja, man ökar ju omsättningen för 10% med det här förvärvet. I Tyskland är de ju Waygate. Sen har jag ingen större detaljkoll på Hexagon egentligen, utan vi får se egentligen hur det blir när man knoppar av Octave här framåt maj. Det har ju ändå funnits exempel på att avknoppningar har gått väldigt bra efter. Så att, får se om det blir ytterligare ett exempel på det eller om man helt enkelt ratar det. Ja, men precis. Och samtidigt så har vi då familjen Wallenberg som kommer genom H2 Green Steel eller H2 Green Steel. Så går de in som största ägare i stålbolaget Stegra. Och det här har ju varit som sagt problemfullt. De bygger nu en ny storskalig stålverksverksamhet i Boden. Och det här skriver då DI med hänvisning till källor och ganska tung ägare ändå som går in. Det är det väl. Men är ju ett föredöme för ägande i Sverige, Wallenberg-familjen. Och det är då grönt stål som man gör som inte alls visat sig egentligen hålla ekonomiskt hittills. Åtminstone har man inte fått investeringarna till det. Lite problem med höga energipriser, förseningar i projekt. Så att ja, vi får se vart det här slutar. Men det har ju blivit nästan något av en sanning att det krävs en konkurs eller två för att de här projekten ska lyckas i Norrland. Det vill säga att Northvolt tidigare också ett gruvverksamhet som var tvungen att gå omkull och sådär. Så att det är klart, när man kan rensa skulderna och så finns det tillgångar kvar till en billig peng så kanske det går att göra lönsamt till slut ändå. Men precis, och det kanske inte blir en konkurs då ifall att vi får in Wallenberg som ägare då i det fallet, tänker du? Exakt, i en konkurs så, men de facto så blir de förmodligen befintliga ägare rejält utspädda så det blir inte mycket kvar till dem. Och som vi har konstaterat tidigare, det är inget det vill säga det är ju ett av Kinneviks innehav, men ingenting som kommer påverka Kinnevik då det är nedskrivet i stort sett. Ja, det är en väldigt liten del av Kinneviks portfölj, utan det är bara ett i raden av många dåliga investeringar Kinnevik har gjort. Ja, men precis. Det var precis min tanke att det är ett i raden av många dåliga investeringar. Finns det någon form av ljusning? Vad är det som Wallenbergarna ser till exempel som skulle kunna komma ut positivt utav det här? Jag vet faktiskt inte. Jag är inte insatt i Stegras finanser och utsikter där egentligen. Det är ju helt onoterat och man gör ju förluster och fortsatt man är inte igång egentligen med någon produktion så där. Så att ja, jag vet faktiskt inte. Eller om det är ett litet ansvarstagande kanske också. Man känner att man vill rädda upp den här så att det blir en basindustri. Ja. Vi får se. Och sen har vi fått vårbudgeten också. Och regeringen spår en BNP-tillväxt på 2,8% i år. Och på tal om politik så besegrades även Viktor Orbán av Peter Magyar i det ungerska valet igår. Och det låter som ett mer EU-vänligt Ungern och även mer stöd till Ukraina. Eller vad tror du?
Mer EU-vänligt definitivt. Det är svårt att bli mindre EU-vänlig så att säga. Orbán var ju väldigt kritisk mot EU och EU har ju alltid haft problem med Orbán egentligen. Alla möjliga förhandlingar, han lägger veton och så vidare, väldigt pro-rysk. Så det är väl positivt så vet jag inte exakt vad nu den här Peter inte ens står för och vad som kommer ske realpolitiskt. Mm. Och sen också när vi ändå är inne på det utländska spåret så kan jag säga att Dolce Gabbana utnämnt Guccis gamla vd Stefano Cantino till en av 2 vd:ar. Och samtidigt då tänker jag att vi kikar lite på börsen som faktiskt har öppnat. Det är ner ungefär 0,3. 0,6 då på breda index och Nibe i toppen, Saab också lika så. Epiroc, Volvo, Industrivärden, Sandvik och Addtech i botten. Och då ser vi bland annat de som har, vi ser Hexagon på sitt förvärv, de är ner 1,6. ABB, Sandvik, Volvo, Nokia, Telia och Avanza, samtliga tappar ju sin köpstämpel. Jag ser dock att Nokia faktiskt är upp 1%. Kikar vi på Industrivärden som säljstämplas ner 2%, SKF ner 1% trots att den lyfts till köp utav Nordea. Och sen den som går bäst för dagen just nu är Nelly och det är då Dagens Industri som lyfter dem till köp och ser hela 40% uppsida. Hur tänker du kring Nelly? Nelly har ju varit en sorglig historia i många år. Sen ett par år tillbaka har man börjat få ordning på saker och ting med ny ledning, nya ägare. Man är ändrat i sortimentet och verkligen träffar rätt. Men det är ju en modekänslig verksamhet. Så att det är klart att det kanske inte ska ha så höga multiplar. Men raset efter rapporterna senast så är anmärkningsvärden föll ungefär 40% då tror jag. Ja. Och nu så ser man den uppsidan så tillbaka till 100-lappen mer eller mindre nästan. Eller det blir ju inte riktigt men ja. Men hur som haver, det jag tänker på framförallt är ju konsument. Så att jag tänker så här, konsumentspaning kring vad gör det för Boost, vad gör det för H&M och så vidare. Vi får väl säkert mer svar kring det. Sen har ju du gjort en liten spaning kring bolag som är ganska nära toppen, att de är nära sitt 5-årshögsta. Och det är ju ganska intressant att där finner vi bland annat SKF och SKF som sagt köpstämplas ju idag. Så hur ska vi tolka dessa rörelser? Ja, men just det att SKF var väl ändå inte med där. Ja, de var kanske inte med, det var Sandvik som var med där. Precis, och de bolagen har ju snarare tappat sina köpstämplar här. Och du sa att Industrivärden också, att det varit sälj där. Nu tycker jag inte man ska sätta sälj på Industrivärden. Det är en liten rabatt, men så att det kanske är mer neutral hållning kan jag tycka. Men just det att vi står nu då på all time high i många bolag. Som alltså högre än innan konflikten i Iran bröt ut. Vi har ändå högre räntor nu, vi har högre oljepriser, vi har en större osäkerhet. Vad har egentligen blivit bättre för de här bolagen? Så jag har lite svårt att se varför man skulle välja att handla upp de här bolagen till nya höjder. Det är ganska dyra bolag också och det ser väldigt osäkert ut. Ja, å andra sidan så tänker jag cykeln kanske inte riktigt, med tanke på att man höjer SKF till exempel i det här, så kanske de andra bolagen har mer att ge fortsatt. Men ja, men det är väl det att SKF inte just står nära sina högsta nivåer, så att den har ju då halkat efter lite. Så att det är väl snarare därför. Vilket är naturligt då i det här. Sen kan det vara rationellt här, sen sitter till Telia eller Tele2 eller Astra som är ocykliskt och som egentligen inte drabbas så mycket. Lite mer trygga hamnar, kanske Securitas till viss del också. Skandistan, där vi äter väl lika mycket kyckling oavsett om det är kris eller inte. Och med en foderkostnad kan bli dyrare, så det får ju effekter för så att säga alla bolag och det är fraktpriser och allt möjligt. För till exempel Björn Borg, Clas Ohlson bör ju inte gynnas av det här. Men ändå är man på all time high. Det är bolag som har gjort det bra. Men frågan om man har gjort det att säga bättre, var man undervärderad för en månad sedan innan kriget, ja, det skulle vara det argumentet som är det enda som bär vatten egentligen i det här läget tycker jag. Och om vi tänker på dollarn då är det, vilka bolag gynnas i hela vändningen av så som dollarn har betett sig på slutet? Det har ju varit extremt volatilt. Det har det, och första kvartalet nu kommer att vara en rejäl dollarsmäll för alla som är dollarvinnare, så att säga verkstad som säljer mycket i dollar till exempel. Medan man vill ju ha en billig dollar som har kommit ner. Det har gynnat Clas Ohlson och Björn Borg som köper in i dollar och säljer i euro eller kronor då. Men det kommer vi få se, för de största bolagen så är det ju ganska mycket dollarförlorare. Det är väl H&M som sticker ut kanske som en dollarvinnare. Ja, och där är det ju väldigt mycket eurodollar i och för sig när man kikar på H&M vet jag. Ja, det är lite gungor och karusell, billigare inköp. Ja, exakt. Ja.
Men så att första kvartalsrapporten här kommer vi få se lägre vinster på många håll just på grund av att dollarn inte är värd vad den var för ett år sedan. Mm. Och sen har vi ju rapportsäsongen som drar igång, och här tänker jag att vi har rapportkalendern med oss, och det är ju amerikanska banker som är först ut. Idag kommer ju Goldman Sachs till exempel, och finanssektorn i S&P 500, den har ju varit sämst presterande sektorn i indexet hittills i år, som är ner ungefär runt 7% fram till förra veckan. Och kan det bero kanske på oron för private credit? Det kan man väl tänka sig. Jag vet inte hur mycket exponering de har, men det är klart att det finns någon exponering, kanske indirekt i många fall. Men framförallt är det kanske att det finns också en liten oro. De har ju gått väldigt bra innan, ska sägas. Det är snarare kanske det att man gjort lite vinsthemtagningar där, för det är inte någon krasch som har skett på något sätt. De bankerna mår ändå ganska bra. Men det är intressant att se rapporterna, för det är en liten pusselbit i hur amerikanska ekonomin går, både på bolagssidan och privat. Mm. Så att det tycker jag är intressant. Och Jamie Dimons vd-ord är alltid intressant att läsa. Ja, det blir spännande också, absolut. Och sen har vi ju svenska rapporter. Vi har nischbanken TF Bank imorgon. Och sen har vi Kinnevik på torsdag, och även Ericsson och Autoliv på fredag. Vad ser du mest fram emot? Ja, men Autoliv tycker jag väl ändå är någon typ av barometer på hur bilindustrin mår, som har det extremt tufft. Har det blivit ännu värre nu, eller kan de liksom se någon typ av ljusning, om det är mer elbilar eller så att säga mer hybrider, eller liksom detaljnivå, om det är geografiska skillnader med Kina till exempel. Så här. Så den tycker jag är intressant. Ericsson har ju för ovanlighetens skull faktiskt en stark kursuppgång i ryggen när man går in i en rapport nu, som inte hör till vanligheten. Så att, vi lär nog inte se samma kursrally som vi har sett senaste rapporten i Ericsson. Men det är klart att det blir intressant med några större bolag som kommer in. TF Bank har gjort det väldigt bra. För lärarna fortsätter växa här. Jag tror inte det är något större problem där. Det är kreditförluster man kanske håller koll på. En del Tysklands exponering, så det kan vi säga någonting den vägen också. Och så lite investmentbolag där det finns lite onoterat, så man kan få lite spännande insikter också. Och om vi ska ta del av hur det har sett ut här lite grann på Stockholmsbörsen precis så här några minuter in i öppning, så ser vi ju faktiskt att Stockholmsbörsen har tappat ännu mer, så nu är den ner 1,3 och industrivärden fortsätter väl egentligen i botten här ner 3,4 och Sandvik 2,3 ner. Nibe som sagt upp 2,5%. Det är säkert kopplat till energi, antar jag. Det är det. De blir en relativ vinnare någonstans. Om oljepriset drar iväg så blir det mer attraktivt att ha Nibes lösningar och värmepumpar istället för oljepannor till exempel i Tyskland, som är en stor marknad. Så att det är energibolagen och alla energibolag så att säga, eller exponering mot billig energi egentligen någonstans, som kan vara vinnare på en sån här lösning, eller lösning, men en icke-lösning är snarare. Icke-lösning, ja, exakt. Från dag till dag lösning. Precis, så att jag tyckte att uppgången vi fick när man pratade om den här vapenvilan var lite överdriven, och att man inte faller mer idag på börsen som helhet tycker jag också är lite anmärkningsvärt. Jag ser även att vi har fel i vår infrontdata där det ser ut att vara OMX, det vill säga storbolagsindexet OMXS30 ner 0,4. Det stämmer alltså inte, den är ner betydligt mer egentligen då. Men hur som, jag tackar dig så mycket Peter för insiktsfull genomgång för dagen, om inte du känner att du vill säga någonting mer. Nej, jag tycker det blir spännande att se här nu när rapportperioden kör igång, så vi äntligen kan få ett litet annat fokus än Iran-konflikten, om än den såklart är det som kommer dominera och sätta så att säga riskaptiten-marknaderna. Ja, visst är man lite trött på den här Iran-konflikten. Allt är något. Tidigare var det Trumps tullar, nu är det Trumps Iran-konflikt. Kan man Trump håller oss i schack och upptagna hela tiden med att tänka på Trump. Ja, närmast som sagt börslunch 11:15 och sen har ni börsfrukost i vanlig ordning 5:09. Tack så mycket. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.